Välkommen till livet i himlen! Just nu är vi typ i himlen. Det här ska vi föreställa himlen, tror jag. Alltså, det är inte såhär som det... jag skulle, jag skulle ju ha massa rostbiffmackor och allt annat gött. Ja, ja precis, det här är den läskiga varianten. Ja. Vi ska prova en digital ja. miner nu i alla fall. Och ja? Vi ska se, för vi behöver, vad heter det? Unobtainium. åren yes. vi ska, och den finns i den här biomen som, Det här var the end. Nej, det, nu kommer jag ju tillbaka till... Kom du aldrig igenom? What the hell? Fast jag trodde jag gjorde det, men jag kanske inte gjorde det. Och skepp! Där är du, hej! Nu är du här! Det, är, det heter inte The End, utan den heter... Här! End... Ha var det Highlands eller Midlands? Highland. Highland ja. så vi behöver ha sönder hela den här Highlands-biomen. Ja! Uh, vi ska se hur den här funkar, för vi har en digital miner här nämligen. Och vi bara sätter ut den... Ska jag ta kablarna då? Ja, ta mig fan ta dem. Och sen, vänta, äh, de här. lite vindkraftverk. Ja precis. Så sätter jag ut en trashcan, där. ser se om de funkar här ens. Och att jag sätter ut en trashcan på den här, därför att vi inte vill ha något av blocken. Vi vill bara ha anobtainium. Den funkar inte. Damn it! Hur ska vi få ström då? Kan vi i... står det. Kan vi få någon sån här trådlös ström? Wireless. RF. Vi kan sätta upp ett sånt lavasystem här annars som står och ström. Det kanske är bättre än de här i och för sig Ska vi... vi satsa på det? Ja, vi, då måste vi göra en ny endcake för nu är det en tugga kvar. Jaja, vi fixar det. Vi, vi drar tillbaka. Då oh. tänker jag sätta upp de här vindkraftverken hemma istället. Ja det tycker jag blir skitbra. För det behöver vi. <här> det här kan bli spännande För att se hur den här minar då i, i the end. Eh, då behöver vi massa porslin va? Uh, ja! På, och det, det är ju Clay och... och bone-meal bara. Och bone-meal, precis. Och det har vi. Jättemycket av faktiskt. Så det är chill! Jätte, jättemycket. Och sen, vad gör man med det sen då? Ska man steka? Ja, När man gör av själva... Ja, gör med det. Ja, precis. där Då har jag 18 stycken sådana. Tror vi att det räcker? Det kanske gör det. Uh, ja det tror jag. Och sen ska vi elda upp dem va? Uh, ja Så! Och, ehm... Uh, ska man? Det <laughs> som en norrman. ska man? Nordman! <laughs> uh, och sen ska vi ha kobbelgenerator. Uh, ja! kabel vi ha. Har vi en sån här inne kanske? kabel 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 kabel, kabel, kabel. kabel. Titta, vi hade en Tier 2 här! Aha! Det räcker gött det väl. Och så pipes ska vi ha. Äh, ja. Har du och sen... Har eh, du Ja, inte så många, 14. Men... Eh, det finns en grej som heter superheating element. Ja. Mm. Den vill vi ha under istället för lava. Den är billig! Koppar och steel casing Ja men den här kan vi nog fixa va? Den är... Eh, på heat så är den 60. Ja men det ska vi ha. Då går det ju as-snabbt. Oh, det går fruktansvärt så. snabbt. Det kan, vi, det kan vi ta och jämföra med, med hur snabb eh, lava är. Just det. Eh, lava är... Nu ska jag säga jag ta med mig jetpacken för gud min var i vägen. Eh, ju, lava är 3 i hit. <laughs> Aha, och det här var vad sa du, 16? 60. 60 till och med. Oj oj oj. Hur ja är den är svin-snabb. Nu snackar en vi snabb. Ja, den är jätte, jättebra. Eh, men då... Då, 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 då höll jag på med. Jag skulle göra superheating då måste jag ha stål. Minns du hur man gjorde det? Var det kol i den här infusen, va? Kolpulver och järnpulver sätter du ihop bara i... kraftar ihop det. Aha, pulver? Ja, jätteenkelt. Får nog ta lite, mer järn här och göra hammare av. Ta lite pulver! Nej, det jag Johannes Brost. Johannes Brost. Johannes Brosk! Ja. Kålpull... och det här var cole Det här vill jag ha i kubform tack. Det här kan man inte göra någonting med, Nu. jag Nej, kan vi. bara elda med jag tror jag. Cole. Här var vanligt kol. Block of cole. Så då menar du att jag kan hålla hammaren på den här och få... Va? Vad mm. tror... Jo visst fan kan du väl hamra den eller måste du lägga in den i pulbrisen? Nej men jag tänker om vi bara lägger in kol i den där och så lägger in järn. Fick man inte... Nu fick man enriched iron och sen om man la in enriched iron igen då fick man ju ett stål. nu har vi ju snabbat upp den här. Ja. Den är ju lite snabbare nu. <laughs> vi har snabbat upp den. Den är lite snabbare nu. Ja. Din är ju ganska mycket snabbare. <laughs> ja. Så, så roligt sagt. Tack! tack. Det, var, det var inte ens kolpulver. Kol. det kol. Jaha! ja la man en kol och järn. Eller järnpulver. Eh. Ja, du craftar. För, för stildust mm. en, en kolpulver, för, eh, en järnpulver och fyra kol. Ja det var det jag frågade ifall det var järnpulver eller vanligt järn. Då var det ja nej det var, det, jag tror det var kolpulver och järnpulver men det var bara Aa. vanliga kol. Då, då, provar vi då. Vi ifrån en... o, all, the ores är, är pulvret ifrån. Nej men det här kan vi inte lägga Stildust eh, man... jo du ska, du ska ha en hammare på dig också, mm. sån en hammare. Jaha okej. Okay vi en farbror här. Jag ser <laughs> äh, Jag fattar inte den. Vadå sti stil? Kolla receptet. Stil från All the Oars Okej. Okay. Ät! Ät! Kan han? Nej. Kan han bara? Life Mendy. <här> Jaha. Han var han. Det var så irriterande. Jag hatar han. så var här super enchant, för den var röd. super på? Ja, det hann jag inte heller se. Nej, det var det inget jag viktigt. Tror det var, jag tror det var en bok. Mm. Jaha. Mm. Då var det inget viktigt. Consumes received healing to repair items. Steel dust! Mm. Nu pratar du en massa här, nu ska vi se. Mekanism ah, eller All det, the ores var det. Så. It's my job! Så, nu fick jag en, en stacke Iron... Mm. Iron dust och så lägger vi ihop det med den och den. nej Steel dust. Mm. Still dust. Irondust, iron dust. Steel. Varför får jag inte mer? Går den bara på en? Jag fattar inte. Iron dust och kol. Måste just... jag... Ja, fyra kol skulle jag. ha. Ja, precis. Det var bara att den gjorde en i taget. Det var det jag var irriterad på. Aha! I see. Så. Ja det sög ju. Nu har vi ståldust där och en riched iron där. Lägger vi in en riched iron där igen. Nu kan jag smälta det här till stål. Ja! Härliga tider! Sådär! För, det, för det, går, det går snabbare om man gör det där än, än att köra i, i den där infusen två gånger. Ja det verkar som det. Jag slänger bort den där, gör en softie, så slänger den där. Så! Sen fick jag läder av någon konstnärlig. Det fick jag ju från han, laman ja. Mr Lama Lama. Ja men det är ju bra för det hade vi nog inget. Mr Lama Lama. Nu lama, jävlar! Lama. Ska vi göra steel casing. 1, 2, 3, 4, 5. Vi ska göra jättemånga. Måste vi göra. Ehm. Um, ja hur många ska vi ha? Vi kör, vi gjorde. Vi måste ha magmatic dynamo också. Ja. Uh. Vad heter de där som man gör lava i där borta? De vita? Cru crucible. Crucible, Vi har 18 stycken. Ja, alltså 5. Fem... En crucible räcker till en fullt uppgraderad... motor. En crucible räcker till en motor. Ja, en fullt uppgraderad motor. Ja, men nu har jag... Och det blir till övers. Så jag tror det är att det räcker med typ två crucibles till, jag vet inte, 20 motorer eller något Ja, nu har jag sex stycken superheating element. Ja. Så det räcker. Ja, det räcker nog gott och väl. Bra, då kör vi på det. Oh, Slipper göra det här med. mer. Och sen sex stycken crucibles då. Ja, ja precis. Och du och har kablar. Kablar, men så måste vi ha magmatic dynamos en hel drös. Ja, just det. Magmatic... Hur mycket krävde det där? Två Nej vad sa du? Hur mycket krävde... 400 va? 400 och den här tillverkar 40? Tror uh, 400 en F i partikeln, precis. Jag tror en motor tillverkar 40. Ja. Uh. Om jag inte minns galet. Nej det gör du mm. väl inte? Du har väl bra Nej det kan jag med? väl inte tänka. Ja det har jag. <här> ja det har du. <här> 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 Så jag... Yes. Hur många sådana där ska jag göra då? Behöver du göra Invar här? Jaha. I, in, invar Oldsberg! Ja, precis! Vi borde göra en sån maskin, som gör Invar, som heter Invar Oldsberg. <laughs> det är väl en sån infuser eller någonting Alloy smälter. Som smälter ihop två olika saker, det är väl Alloy smälter. Ja, den kan väl heta Invar Oldsberg då? Borde ja, det, det borde vi kunna döpa i ett Anvil. Så borde ja. vi stå där i den. Ja, precis. Nickel och järn. Har vi nickel? Ja, ja. Ja men vi har ju det! Vi kanske borde sätta igång den här grejen på någon... En snabbis vi kan få typ diamant Typ bara ta ut diamant och... och Allt skräp pumpas ut i alla fall så det är lugnt Ja Det, det är very chill Men en ny tårta du, ja. sa vi ja. ja! har du en århammare på dig? Det har den jag! Hel, hel det hel inte vara men... Nej men jag har en uh, typ hel. Uh, typ hel Äblar. Ja det var en järnhammare bara. Vi kunde gjort en, en annan va? Alltså den enda jag hittar det är det var ju inte platinum. Men det har vi ju inte. Inte nu i alla fall. Finns invar? Ja men kan det verkligen vara bättre? Så mycket bättre än järn tror Jag, <laughs> jag vet inte. Det går ju koppar, järn, brons, invar. Jo den där var bättre. Platinum har vi där Ett Jävla kronor att är invar bara. Ja. Då har vi inget platinum då? Jag känner igen. Oj, det nu får skriver man... jag samtidigt Oj. Ja, jag såg det. Det, det får man ju. I... Det Eller... får man ifrån, ifrån Osiva... Endstone. Ja. Ah. Så det har vi då icke. Använder du våran eminenta, icke så tråkiga träfarm nu alltså? Ja, för fan. För fan. I do. Sen Den är, den är bra ha. Tycker att det borde finnas en... Uh... Eh, något block som gör att man kan teleportera mellan dimensionerna men det kanske inte, alltså en, ett föremål. Skulle jag vilja ha. Ja, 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 För tusan. Det hade varit eh, mysigt som man slipper tårtan. Ja, precis. Nu har vi väl inga superquest på G. Den här Mystical Agriculture skulle vara trevlig att börja med för den kan ju tillverka typ diamantos hos oss och så. Och så. Fast den är långsam så mm. inte helvete i sig. Där man odlar diamanter. Ja, ja. Det ja, den är den ja. Den är kanske jättetråkig. Fan vi har ingen redstone. Är äh, inte här heller. Nej. Nej det var tomt. För den görs om hela tiden till netherrack. Jag stänger <laughs> av här. Ja <laughs> ah, gör jag har, jag har tre motorer. Ja, <laughs> ah, just det. Och vi, men behövde vi verkligen sex stycken då? Ja, ah, då producerar 40 Oh. Oh, oh, oh. Så att det väcker inte. Det räcker inte? Då får vi väl dra igång den här skiten igen då. Uh, den... Ger väl ingen redstone? Nej, det är om man sivar dust kanske. Ja. Precis. Men jag stängde av där nu så att den inte... Så att den inte äter upp redstone hela tiden. Kan vi gå in i the other kanske? Mina redstone. Hallå? Ha, ha, hallå? Hej, försvann du då? Va? Nej, eller, eller en kulle i Twilight så? Nej, det gjorde du faktiskt inte, det var helt tyst. Nej, jaha, jaha. en kulle ja, precis. Du bara tittade på mig jag tänkte, jaha, det var... <laughs> nu gick jag in i fel portal. Jag tänkte, jaha, det var väl en dålig idé då. Jag gick in i rätt portal, för jag ville till Dunder och hugga redstone. Jaha. Ja, jag gick in. I HELT fel. Ja, jag ska bara titta, titta lurar lite här titulera lite. Jag ska titulera. tit titulera. Tit-tit-tit. Vart skulle du gå? Eh, twilight. Du ska till Tw... Twöj... twilight. Twilight. För mig att jag sätter massa redstone här. Jag tror jag rensar den här kullen på redstone redan. Ja. Fan vad nice. Quest complete. Hade du en blaze? Tydligen. <laughs> Det till en quest. Här var det rödsten tror jag, jajamen. Och det är Instamina typ. Uh, det är såhär quest döda fem stycken sen döda 10 och så vidare. Ah, ja det är så det 10 stycken och, och, så. Ja, och så. Ja så blir det bara mer och mer. Ja. Ah. Ajajajajajajaj! Skelett ursling Nu nu Nej. nu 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 nu. Nu har jag en stack redstone. Ja, ah, noise. Kanske inte räcker långa vägar? Jo, det, det, det krävdes tre per motor. Ah, ja. Åh oh, det... gud, vad är det här? Nu hittade ja. jag en supergrotta här tydligen. Äh, nu är jag är kanske jag är dum i huvudet och minar ner lite sand, det kanske jag inte ska göra. Det var inte bra sist jag gjorde det. Jag har inte gjort det, men jag kan prova upp här bara. <laughs> Det är nog ingen bra idé, men jag kan prova. Jag ska bara mina upp, inte mina sand då, utan jag tar bara en uppåt. Och inte mina på sanden. Så! Jag minade det? på sandstone, det gjorde jag. Fick du tät Ja, ah, jag fick tät Ja. Ah. Precis som varje fredag kväll. Öh! Ah, ah. <laughs> ah, det där var ju, det var snabbt. Jag fick en, en stack redstone. Men det... Jag har hela metoden med redstone. <laughs> ja! Så du, du vann. Jag vann lite! Jag har eh, Fortune på pickaxen också. Ja, ah, jag har Fortune 2. Ja, just det. Det hade du ju faktiskt. Ja, visst ser du. Kan vi göra den sista magmatic nu då? Det ska vi absolut kunna göra. Magmatiku... Aha, det är stum flux-coil. Aha, aha, aha. Jag har lagt det i systemet. Ja. Se hur det gick här. Ja, 28 var... stycken blev det där du var pil... vi var iväg. Pilar på det, ja. Ja, uh, ah, det är jag. Det är lite mobbs och sånt Det är okej. Okay. Fina pilar här det. <laughs> Om ni undrar äh, varför nu... han har eh, han har ett skelettansikte så, ja det är ingen som vet. Han har dött typ. Och sen har han en pil i pungen också. Är eh, Leech King? Ja! Mm. Eh, så 20 har jag nu. Ah, nice! Då är, drar vi då. Det borde räcka. Eh, du, vi ska göra en ny eh, kaka. Endkaka. Mm, ja just det, annars kommer vi inte dit. Nej. Och hur gör man den? Tårta. Nej jag vänder, end crystal. Massa, jag yeah. vänder och gaståra. Ja, då ska jag bara siva lite medan du gör det andra. Vilket då? <laughs> eh, medan du gör resten av tårtan. Ja, <laughs> okej. Okay. För eh, vi har inga gas here. Nej. Eh. Ender och Blaze Again. Det var sex stycken till den och sen var det en och två. Ja men då så. Då simmar jag lite grann här borta mm. då då. Åtta totalt då. Ja men Gört! Görtet ja. bara. Så nu ligger det ögon där i och sen är den en tårta där ja. Ja Och um... Jag tror vi har ägg. Ägg ja. nu måste vi, jag hoppar i det här hålet här för får vi se. ägg? Åtta ägg hade vi i hålet. Jaha! Fan vad nice! Ja det är ganska smutt alltså Sen var det bara mjölk ja. Det kan vi ta i, um, i bottles till och med. Ja det kan man göra. Ja, så det gör jag. Jag fyller i lite bottles här. Ja Okej. Okay. här jag är och har det trevligt. Det gick inte. Nej det Då måste höra man ha en, en bottler eller någonting sånt Det där. tror jag absolut! Bucket! Är mycket bättre. Det är så vanilla och bra. Ja. Mm. Så att det funkar. Slurp, slurp, slurp. Så! Och så in med dig. Och så tar vi och gör en tårtjävel. Och så saknar jag socker. Fan jag vill inte ta sönder den här. Vi har några canes i systemet. Okej. Okay. Vad hade vi. En två. Boop. Bli. Fyra, sexton. Ja det är väl en tolv stackar där som står tror jag. Ovit oh, hade vi här uppe va? Yes. Slänger in en stack ovit. Det är bra att ha. Ja man tänker så. Ja så tänker man. Tortis Ligger i systemet. Nu oh, yeah. är det bara dina ögon kvar där. Jag har kastat in tårarna. Tårarna är inkastade, då gör vi end kristaller. En, två... Har du ström i jetpacken? Eh... Det, det har jag. Det har du, ja. Men jag kan ladda lite mer. Det, det är bra! Ja, jag laddar i den andra lite grann. Det är där. Det Där laddar I... man jag har den! Ja, ja, ja. Den, den är seg. Den andra ma maskinen, ja. Ja, den andra är upptagen av någon annan som står där. Åh oh, jävlar vad den var upptagen! Åh, oh, hur fan. får uppgradera batterierna tror jag för då laddar du snabbare också. Ställ du ut hårt jäveln. Så! Ah, det duger. Eh, eller ja oh, nu, nu blir den klar ja. Komt snabbare här. Snart två miljoner! Woop, woop. woop, woop. Sönder polis! Woop, woop. Så! Och så trycker vi på den och sätter den på ryggen. Och nu kan jag flyga. Då drar vi då! Ja. vill du äta sista biten här? Jag kan äta upp den. Ja. Eh, har vi allting med oss nu? Jag har motorer. Jag har Fired Crucible eh, superheating Element, Digital Miner, gen tier 2 och en Item Trash Can. Och du ska ha kablar för pipes och... Eh, lavan då. Ja, vi, vi behöver en, en kista eller något, eller en drawer. Det var det jag tänkte vi skulle ha Item Trash Can till. Så bara... Nej, jag tänkte till, till, till kobben. Så att kobben går in i en sån. Ja, ah, ja, ja. Det kan För, ja, jag tog, jag tog en sån. Byggde du Ja, du tog en sån ja. Ja, ah, vi hade en stack drawers liggandes. Och du har item pipe och fluidpipe? Eh, ja. Nice. Då tittar vi då. Ja, då hoppar jag igenom flottalen här igen. Ja. Ja, det var precis över där vi kom upp ju. Då, är, då ska jag också komma precis här. Då kastar vi pärla. I den. Och jag tror jag kom, kom... du inte rätt nu? Jo där är du. Ja jag, jag flög in i den tydligen. <laughs> Så det är bara över hit var det va? Ja någonstans här. Nej, highlands här ja. Det var i mitten. Nu är det någon Enderman som spelar där Jag måste döda han Han spelar musik? Ja. Han ska få. Ja där ja. Ja <laughs> ett slag. <laughs> Jag fick uh, skor, fick jag. Uh, Aj, jaha! Iron boots, suit up. <laughs> Okej, okay. så! Nu jävlar. Då trycker vi in trashcan uh, på sidan bara då. Finns det någon output på den här? Visuals on. Auto-eject on. Auto-pull. Silk touch har vi också. Ja, det, det behöver vi inte ha. Nej. På config new filter, undrar om man ska ta en sån här då? Config new filter. Eh, item stack. Och sen tar jag upp den. Ja, ah, där! stone. Ej jag kan ta alla prylarna så sätter jag igång elen. The owl. Ja. Ah. Jag vet inte om jag gjorde rätt nu. Inverse mode on. Nej, off. Precis, den ska ta upp all... Uh, endstone. Och sutta in i trashcannern. Ja. Jaha, grön var till den. Okej, okay, så... Gul. Här bakom kanske är output då. Jag, jag tror att det där var ström i alla fall, den connectade. Ja, då borde här, det vara. Här har du en också, uppe på toppen. Ja, precis. Men, ja, vi kan ta den istället i typ. och Kanske ser snyggare ut. Bara för att det är coolt. Så. Item trash can. Eh Jävlar vad grejer du. Jag tror <laughs> att den enda den behöver är ström nu. Tror jag. Och sen kan vi ju uppgradera den här också. Eh, ja precis med, med speed och massa sånt va. Ja. Så. Och nu ska vi sätta ut eh, Crucibles och de där ja. 6 stycken en 2 3 4 5 6. Ja. Det här blir uh, asbro tror jag. Ja, jag hoppas det. Superheating element alltså. Uh, och så lite cables. Jävla grej. Det här uh, kommer det bli amaze balls. Och så kobbelgenerator in till de där och så kobber flyger in igen. Och jävlar, löser upp till och med. Ja, ser lite så. Snyggt. Nu fylls det upp. Och så ska det skapas lava ganska snabbt va? Uh, ja för fan. Nu tar det ju en stund innan alla de här är fyllda då men... Jo, precis. But still, men det här ser väl coolt ut? Nu ska du vara ström här. Ja, vill du ställa dig här? Uh, ja, Lite närmare. Ha, ha. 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 Men vad fan! <laughs> Kommer du och förstör tumnageln? <laughs> fan. Så mycket partiklar här nu. Så, där blir det blev tack. Nu fick jag tumnagen. Vart det bra? det blev bra. Kommer det lava eller? De är lyser i alla fall. Ja den den här är fulladdad. Då tar vi start. Uh, to mine, 13601 13600 13, 599. Oh gud vad långsam den var! Satan vad långsam det var! <laughs> Sådan, långsam det var. Går det ju fan snabbare med en jävla turtle? Fast den här kan man ju i och för sig uppgradera med speed upgrade. Uh, det kan man, men då räcker inte strömmen. Nu åker det ju inte ut i trash cannon. Nu force loada jag nio chanser. Ja, det är lika bra. <laughs> hur fan... Eh, hur, hur tror du man får ut det då? I trash Måste äh. Måste man ha en, en sladd ut till den, kanske? Ja, det kanske vi måste ha. Vi, vi testar då. Gick det nu? Nej. Det är auto-eject, <laughs> auto-pull på. Och tar av dem då. Auto-eject borde ju vara på. Eller hur! Åh oh, vilket äckligt ljud det var. Det var högfrekvent det var. Fan det lägg... Ja, jag vet inte hur den outputar. Nej, nej inte jag Det Där var det inte i alla fall. Så det var nog bara ström. Det är Inte under då Åh oh, jävlar vad rädd jag blev. Det, det är visuella. Man kan trycka av och på. Så. så man ser i området. Det sticker ut lite här också. Vart. En, en hel stack. Eller ja, vad det, säger. Är, det är dit den minar alltså? Ja ah, precis, det inte så stort Då måste det finnas heller. någon... Nej, måste någon range upgrade. Men jag, jag tänker mig om vi gör turtles och sen... Um, sätter vi ut bogga och kör cold coke i kanske? Uh, ja. Den hade en till här under men den är också ström tror jag. Ja. Ah. För, för den var grön. Ja ah, den auto jag absolut inte i alla fall. De har 30 stycken bitar här bara Ja det är skittöntigt Det här var det... riktigt dåligt Ingenting nästan Nej, speed upgrade borde vi fixa Ja då måste vi nog uppgradera, uppgradera alla motorerna här med Alltså jag vet inte om, jo kanske för de är ju på noll här i och för sig ja, ja det var många som var på noll i alla fall Vi har, ja. du kan ju sno de speed upgradesen som ligger, ligger i den andra maskinen Ja För det är ju samma mod Det är sant faktiskt Om du plockar ut dem, det ligger fem stycken där Måste jag ju hem. Ja då måste oh, du jag mörda Enderman för att komma hem och då med mina vänner Enderfriend heter den. Uh. Jag ser, jag får inte bort den här Visual grejen Den sitter fast. Jaha, det är bara jag som kan göra det kanske. Eh, det går inte mina bort. Så man bara kan flyga in i den där. Så du kan flyga in i den? Ja det kan Nej fast det är ju bedrock va, eller? Men jag tänker vi har ju bra pickax. <laughs> prova! <laughs> Ska jag ta ut ur den där ja. Då får jag ta... -in har vi någon svamp hemma? Vanlig röd svamp? Mushroom. Heter de, vad heter de? Ja, red mushroom va? Ja det har vi inte. Nej. Jag tänkte ifall vi gick och göra tricket med svamp för att få bort bedrocken där. Det säger du. Ja det vart lite smött i så fall Ja du, nu har jag sex upgrades här, nu kommer jag tillbaka Ja Jag kan ta med mig trapdoors kanske så vi kan... Komma in där på något smidigt sätt Ja just det mm. eh, Ta med en block, blocket, tar och så Trapdoor har vi tio stycken där ja jag bara, snart minade att den är stack! Nämen! Det var jag, samma som jag gör med ett slag <laughs> Det är fan jättelöjligt! Ja, världens jävla setup här och sen bara, nej. Ssamma alltså det funkar ju, gör det ju. Sämst. Men det är ju vansinnigt långsamt. Ja. Och det är där. Ser man ens att den har minat någonting? Blir ett hål här? Det borde det bli. Men hur funkar det? Jag ser ju inte att den har tagit en stack. Nej. Den kanske inte går, den kanske inte går uppifrån. Kanske inte. Nu installerar jag de där då? Whoop! Not enough energy to operate. Alltså! <laughs> Ta ut den i taget. Uh, Stänger du av den där Visuals? Ja. Så den försvinner. Okej, okay, den... Den kunde ha... En upgrade i sig. Det var den strömmen vi hade. En? Ja. Wow! <laughs> Och vi har 40, vi har fan 800 RF här. <laughs> det är en jävligt bra strömsetapp annars. Men det är ju så långsam. Det går att uppgradera de här så de pumpar ut till 160 istället för 40 styck, men det är lite krångligt. Det här med kärnkraftverk då, är det någonting att, att börja det med? Det jag är inte gillar med dem, det är att de bara random kan sprängas om man gör fel och så är hela världen borta. Ja det är jättetråkigt. Ja det är inte alls kul. All the power, energy battery. Advanced power generation. Ja precis, då, är det, då ska man göra reaktor-casing och sånt ja. Goddamn! God Damn, God Damn, God Damn! Ja det får bli... Ja det lite, är lite läskigt där samma. Skitsamma, den, den här får väl stå på så får vi se hur det går. Men den, jag vill ju få ut föremålen. Jag blir trött på det att det inte kommer ut. Ja, att det ligger kvar i den ja. Ja, så jag Ja, det var dumt. väldigt störande. <laughs> Men vi får ha det så bra. Vi hörs imorgon! Hej Hello. Ja. Hello.